På damklädesavdelningen har glamourälskarna Helene, Beatrice och Alva tillbringat hela dagen. Senare idag ska de ha en fotosession och har därför handlat fräscha och moderiktiga kläder att ta på sig. Vi är så himla lika. Ja, det är ju det här liksom att vi är så himla lika, vi tre. Vi är bara så här som helt identiska liksom. Identical twins har man. Ska vi ta en selfie? Bra idé. Hashtag, vi gillar samma. Jag gillar den där hästhuvudlampan också faktiskt. Verkligen inte. Eller vad tycker du? Inte hos oss. Nej. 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 Vad har ni för stil hemma? Ja. Vad ska man säga? Hallå, hallå. Välkomna till Krasade Orrenbade. Kom in, kom in. Kom in. Hur skulle ni beskriva er stil? Lite glamorous kanske, med inslag av vilt. Och mycket vilt inspirerat. Sen har jag den här Dior-väskan som jag fick när jag var liten av min mamma. Det blir ju också en inredningsdetalj. Har ni många väskor? Det är Michael Kors allting här i. Behöver ni köpa fler smycken? Det finns alltid något mer. Det finns alltid något mer att köpa. För det här blir ju också en snygg inredningsdetalj. Mm. Men vad är det som är så roligt med glitter då? Varför ska det inte vara det om jag säger det? Ja, varför ska det inte vara det? Varför har man det inte? Ja, varför skulle man inte ha det om man säger? Ha. Hur har ni gjort den här lägenheten glamorös? Ja. Det här är glamorous. En öppen spis är glamorous. Djurprint är glamorous. Glamour kan också vara antika inredningsdetaljer. Jag tycker inte att det blir för mycket. Här passar det i ett sammanhang. Och jag har alltid haft tofsar, men sen har det ju blivit lite mode det sista. Ja. Och speciellt efter Maria Montazami. Ja. Men vi har alltid haft tofsar. Ja. Även innan när det blev... Ja. Vad har ni taket här? Kristallkronor. Hur många kristallkronor har ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mommy rules. Ja. Vi gillar lite leopardmönstret. Det gör vi. Det är snyggt. Klassiskt faktiskt. Jag tycker inte att det blir för mycket. Det är viktigt. Mm. För det får inte bara vara att det blir tar över på något sätt. Men här passar det i ett sammanhang. Mm. Jag håller den över dig bara där, ska jag bara... Men du, den var ju faktiskt skitsnygg på dig. Alltså, man såg inte den när den hängde. Och så är det lite slits. Jag vill kolla efter såna här spetsshorts. De här gillar vi. Söt.